Precis. Jag säger inte mycket jag fick för det. Jag sätter på musik om du behöver det för mycket. Isak, håll i. Titta på bollen, Isak, nu. Gör allt på en gång. Fortsätt. Gå, Al-Sari. Thank you.
med team, kom igen nu! Jag gjorde ett mål. Vad finns det? Jag måste ha min nyckel. Vad är det för mål? Kom in med fart, gilla! Hur står det? 1-0. Va? 1-0. Till? HBK. Sticker du vidare eller? Nej, jag sitter här ungefär 5 minuter. Jag måste ha allt. Halv miljon mål. Henrik, det var ju den bästa matchen jag spelat. Jag ser det mycket bättre på mitt än backen. Egon, Egon. Vad sa du? Jag är lite längre ut och så ja, du är helt avstängd, men det är ju. Du var först. Ja, men jag tycker inte jag vill vinna. Ja, jag vill spela mitt fält. Så fort du gick ut, fick en fluga i munnen så. I ögat är lika satt. I ögat. Så ja, kom nog med fram direkt. Svara.
Du kan ju inte öppna med min nyckel. Hur ska vi göra då? Jag vet inte. Då står du där och kommer in. Ja, men mamma och hon skulle komma en halvtimme. Ja, då får du vänta ett halvtimme. Pappa, det där är 1-3-3.
Nej. Det är röst på en blå då. Köttfärs i kylen med purjolök och vitkål. Har du köpt vitkål, pappa? Ja, det ligger i kylen. Kan du ringa när ni är hemma? För jag kan inte öppna pappas nyckel. Jag får inte ens besöka pappa. Det där här är jag. Jag cyklar där. Mamma. Jag ser ut så står det. Vi måste spela färdigt bällarna. Pappa, hur står det? 1-0 till Åby. Nej, 2-0. 2-0, 2-0. Det är läge. Albin har gjort 1. Ägge, kom sen när det är läge. Ja. Ja, det fanns det. Det står där, brödet är. Det står där brödet är. Hannes, kom! Hur går det? Vänta. Nej, Edvig! Det blir inte hård här. Vad kan jag få med mig? Ja, det fick du innan. Nej. Jo. Nej, jag får inte. Nej, du fick. Men Hedvig, du fick dem. Nej, det tar vi ju inte. Jo, du fick dem, Hedvig. Om jag går tillbaka. Nej. Hej då.
Till Holm. Hedvig kör hem.
Ja, vi har sett. Ja, men vi mötte henne. Ja, hon fick dina nycklar. Nej. Jo, jag fick. Hon gick över dem till henne nu. Ja, då med nycklarna menar du. Ja. Jag tror du menar husnycklarna. Nej, det kom vi aldrig. Och därför får jag börja fundera lite. Så. Ja. Men då har hon det då. Ja. Så hon körde hem då. Hon skulle ha sig en grej för att komma, så vi, det var ju låst. Ja. Så varför fick hon ta dem där? Mycket med nycklar. Ja. Så det löste sig. Ja, det var bra. Ja, så fan. Det var ju bra. Bra match, jag tycker. Det är ungefär som att spela med. Ja. Det är ju det har man med de här vännerna. Ja. Då spelar de jättebra. Alla var duktiga. Ja, passarna var jättebra. De försökte. Alla försökte. Försökte. Jag har varit med de här vännerna. Ja, så. De tar det. Visst. Nu blev det som det blev. Titta på alla fötter när man tittar på Moa. Ja, ja. Våga driva på ja, ytan. Visst, amen. Matilda. Matilda ja. Jätteviktigt. Ja, det är ju det de behöver. Du har ju honom! Hela tiden. Den är liven. Valle. Nej. Han har gjort det. Lyfter vi rakt ner. Fint, Petter. Visa i. Axel. Spelar han anfaller? Mm. Anfaller mitt vän. Och nu är ju en annan Elliot. Med Olav. Mm. För att testa eget ut. Mets. Va? Elliot Mets. Nej. Mm. Elliot. Eller till Hintzen. Hintz. Adé, vad sa vi? Är du okej, väst, okej? Adé, man satt det. Vad sa tjejerna själva då? Ja, nej, de sa det i gruppen själva. Ja, jag tror också det var... De minns det själva. Ja, det är sjukt att komma in i det tänket. De samlade sig själva fast. Det är ju så mycket boll. Jag menar, hur mycket hade det hållit? Nej. Och så kom den här långa från målvakten ja. Konstant ja. Hela tiden. Nu fick vi göra, alltså, luftet rätt. Det får man inte göra. Ja. Men det är som sagt, vi såg det också. Emilia sparkade ut bollen en gång. Ja, slut. Nej, stolpen! Albin! Och det har med rätt i sina hållmål som har gått rätt igen. Ja. Nu ser ni på en eller annan stund. Ja, precis. Och så, ja, just, så. Det är så.